slett inte. Men alltså, att det är akkurat så. Ja, det är man får det kan ja. Det är inte så att jag har alltså okej fotboll. Ja. Och så ja. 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 Vad är det? Vad kör vi här? Ja. Upplemma. Ja. Så färgår att bjöa välkommen till Løgmanssteypið och till Gundadali och Line som spelar till HP som hemali och B36. Hette hálvfinalan och spelt verður i allar bästa fotbollsliggendom till era center Roaldo till tåka lägger i havne. Men det är bara picka lite låt, inte någon som för genera på någon som mata. Så och hoppas på att få en öliga gåan och spännande fotbollslist. Första dystron den förra halvfinalan ända i 1-1. Och leda aldrig stadionspelaren se Line. Nummer 1. Heimor Matras Jesson. Nummer 3. Jekvan Rova 1000. Nummer 4. Sebastian Pingel. Nummer 5. Johan 2000. Nummer 6. Helgen Hansen. Nummer 8. Levi Hansen. Nummer 13. Alexander Stanko. Nummer 16, Pascal Martum. Nummer 18, Sulbon Samuelsen. Nummer 19, Roger Alfredson Jespersen. Nummer 22, Arne Moore Jonsson. Vänner hopp Sigfrid Skål Clemensen, dopparvinner Rasmus Nolse. Dommare och det David Koppla, doppardomare Dan Paul Höjgaard. Ja. Så halt jag att de flesta av inte livsuppställningarna där vi. De går till stadionspelaren väl lagt HP stadionspelaren ser fra. Som sagt Aron det var 1-1 den första halvfinalen mellan B36 som tar i hemma och HP blev spelat ända 1-1 och tog det HP som häver ute vattlar firmon vi tog ute vattlar målen som tar skora i två. Och hin halvfinalen har vi resten spelat det till i Romavik här som NSU teker mot KU. Den förra halvfinalen med TB-linjen ända i 2-2 i Klaksvik. Och tog det NSU som är 8 om man som man säger i tog uppgörande. Och till som läs vi utbanar mål någon som täljer här. Här är 6 som spelar sig fram till Roald. Ett fyra, sprayade ut till Benjamin Heinsen. Fyra ivlapp här. Vädrar för innebanan. Och rönnskjutskottet var blockerat. Stanko, hängde släpp för Bojaman här. Jo, pinkar framför sig. Eisen Levi Hansen som fyra ivlapp. Och för ivlapp. Pinkar för han. Men nej, man fuckar tackling av Otmar Ferro. Inkast till hoppet. Jag kan ro fram att täcka inkastet. Letter Pinkel täcka till stegen. Nog folk färg fram vi. Pinkel vill att täcka det stått. Nej. Jag kan ro över kört klara på hantan. Det var långt till stegen in i fältet. För först här. Stanko Atlas upp. Men eller folk var där utanför fältet. Så Roker av Flöton.
som hever assenter av trobleikon vi helt sinne. Men han klar til å bygge det som for hobby i det. En øyelig viktig det står for begge linje. Det så at det några år siden B-linje har vært så langt framme i Steipa-kappingene. B-linje måtte hálvfinalena i 2015. Men vi skulle se efter till att det nådde finalerna B2 så har vi nådde sist finalerna i 2014. Och B36 nådde henne i 2008. Men vi skulle klicka efter ner där vunnit det senare så var B36 sist Steipa-vinnare i 2006. Det är alltså 11 år sedan och lite längre efter 13 år sedan och i 2004 vann HP henne senast. Annars är HP Steipa-lie av Ötlund i Färjön i Ungsövna. Där har vunnit han inte minne än 26 färger och 12 av de färgerna har varit greipor till att säga att det har vunnit mästerhet i samma år. 60 det vunnit greiporna ena färg och Løgmanssteypið 5 färger. Finalen som vinnaren av som Disnon kommer att vara parster av. Hon vill spela 26 august. Och det här blir att Torsvötle. En önskan det där målmöjlighet spårade på rör och grappet nu och tror en halva minut. HP har haft ett skott mot mål nu men det var ett gipp. Bara ett gipp. Han träffade short Roger av flöten Jespersen. Runt jag smäckade till för att bra stämmarsen men han får lagt upp på loft och lände han ner tätchen. Men det är hoppet som pressar Mario från dessa början. En kast inte stått Slanko. Hej han så vi hela natrumskit Slanko. Släpper Slindväck så ränner han släpper mot backlinjen men här är tjukt för det. Eriksen för det här. Skärmar nu det ut till inkast. Nej, orsaka malspark till B36. Andreas Höckmason Eriksen. Ottmar Ferro upp mot mine. Jag kan roa vi hött någon. Roald Jim Ferre. Att han fram till Benjamin men Roger Flöten Jim Metlon lägger åt till Hejon. Björs fram att de Hejon lägger han in och vägen att Levi Hansen för Lankor. Malmön kommer nästan ut och leder han färra ut till malspark. Malspark till B36. Torbjörn Thomsen. Ständer vi tog. Ottmar Ferro och Hinmejerion Andreas Eriksen färra ut långt ut i Förtrobor. Långbackarna är helt upp i minen i Jadamon. Röna locka Håbjörn fram. Lätt han stått in mina men här går Håbjörn mittlån fram till Pinka det han skjuter av Torbergar. Farlot spel av B36 vi har så öppnar i varje spel någon. Anton är mycket mittfältet här för att lucka ut i Förtrobor och så är det långbackarna helt upp i minen. Och så attlar det chippa bollen in till Eli Falkberg Nilsen men här kommer där mittlån Håbjörn skallar fram till Pinkel och skjuta och få en goa Malmövecka. Så hotna spark. Roger av Flöten ute i vinstersuje. Snurrar vi han för första bollen här. Bartal är Tor Thomsen i eisne heffingrannar. Attor hotna spark. Jo, det är Mario Hoppe som är hever tackstation. Svingar tackstation till första lötna. Roger av Flöten vi hotna spark. Svingar Mario ut fra hetsvernar. Stankar för upp här. Men Ottmar Ferro Hextor utanför fältet. Är det för det som rönnar så till här. Oj. Vi minns att det är gott kart till Rakon Joa. Jag hade där Patrick som blev hamrad ner där. Bant att för mina här som på 6 runt i affär i modal upp skallar han upp om en HP läggare här. Armor Jonsson var för en långt fram vi och så nöjtast jag går roe. Där var sen att bruka nejbremsarna. En wrestling tackling motor Patricia. Frispark till teacher fram efter. Håbjörn får hött ja men på 16 vinner. Nägar framför fältet till HP. Håbjörn taggar över.
Roker sprayar något för han efter mig vattlet vänster efter om till Hegen Hansen. Hegen han langa bolt ut i borg här till Rockvan Roa. Här var nog plats i väntas då. Prickar fram till Levi Hansen för Ivlap shoulder. Levi driver efter banan. Stanko ut och Roa. För Mark Baglin atlar inlägg. Gott inlägg. Först kommer här och bant upp om hade jag en hopp här. Och där välte är det Roger av Flöton som inte etnas vid skott någon här. Tor Thomsen fram till Sislovic som har varit vid nu. Oj, en grov tackling och guldkort. Aj, där vid reisne. Självt om det så tydligt just nu så var det en grov eftertackling att han är bra. Och vi lite om beinet kom till gott ju nog mer än guldkort reisne. Men guldkort i ödlöföron. Det hade han eier att göra. Självt om det är förfärligt att tölja. Här var Hegen Hansen näsvärnar. Glädje ner av Helsin av Lukas Sislovic. Ser inte ut lagkort, nej. Tack Finn Fotna säger att inte mer av oss ner. Och släpper vi en avtale. Och Roald och Jakobsen ska täcka frisparket. Och det kommer in för nu. Och för första bollen här är en hoppjärre och som smäcker han natten till mål. Farlo spel här och Hegen i Hansen. Monte snutt som egna målman. Men ja, Rika är till ja. Jesson och har mal nu vara klarare. Hoppas vinner sig nu ett inkast och Mia 60 hållna. Armor Jonsson framattackar där till Stanko. B36. B36 en hel bolton helt väl och någon spelar åter till Jan Trost över till Barstal. Armor ut ja. Batchen där så rönnar spelar som samma sen och 1-2 men det är nästan inte men där vinner så ett inkast på tror du. Armor Jonsson är ute i vänstra backe och ute i högra backe är så Johan Roa Davidsen. Stanko filmkort Levi Tegriver för fram till Pinkel. Vi tacklar över Ele Falkvard. Så Benjamin Hansen. Roald Jakobsen. Till Andreas Eriksen. Så där Bjarne Petersen fram vi rönnar pricken fram till jag hade Peter Johansson Petersen. Han får dem. Inkastet inte fram till Roald rönnar press här. Men jag tror att Mittlund fram till Stanko. Rönnar sig en monomine. Men här är Erlend och Magnusson. Lite fram efter. Men här är bara hoppjärre. Barstal till Teit. Jan Trost. Patrick pressar han. Men han får lagt han in och vägen Atlant till Levi. Så kommer han in till Tor Thomsen i målen. Andreas fram till Bjarna. Här var 60 det över vänkbackarna otroligt långt framme. Tar mer vänkor än där är det backar. Bjarne Petersen och vi hinner bort och Erlend och Magnusson. Bjarne särliga nog långt fram. Jag finner nästan fram om Mivatla-lägarna. 60 pressar högt nu lättne. Och att se man så är vänkorna är mer allvarligare än där är vänkor. Pressar högt upp. Så att när det här som hobby är lite som det är lägna nivå. Så det är 60 som pressar mer nu och spelar 4 gånger mer och hobbyhållen är några spel till 11 minuter och så han en 0-0. Bjarne Petersen gör klar vid inkastet, Ottmar Ferro och Kampanoj och honom är färdig fram vid. Ur varje stöve in i alla stöve. Så kommer inkastet långt till för det. Ottmar snittar och är det och tar vi mitt för det så färdig om kott men då skjuter man målet.
Spelkort vi och hotnarspark vi har dömt till B36 ute i vänstra sida. Och det Roald ska ta det. Här var annars Eli Falkar Nilsson som får Kottle här. Inne i fälten med han Bant Arnsk återkom men domare har flöjt han takte. Och nu får hotnarspark att komma. Det var innan skruva. Mot attarstång. Det boxar ut av manvarjan. Som är samman från förra steg. Stankov finner han. Så imot för renna det. En mot trimmannen. Tämmer han. Och hur Stankov vill se ut i början. Han vänder han ut. Det kommer roa in. Så var det Stein. Han dröftar han inte. Stein är på 6-4 fått arbeid. Patrik är klar in i välten. Benjamin Heinsen kan göra han. Atlas är mot vägen inne. Men missar han ut. Ja. Och till hotnarspark till på 6-3. Värre sen driver man om Levi. Så hoppas möjligt svär av allt någon här. Eller om det var Benjamin som kallar det. Om det säger tackfinn att det var Levi och tog äger på 6-3 hotnarspark. Att i synare vinster så är. Roald ska täcka. Sen ut från Hesvern är och var Roe första rätten när Stanka och renner att valt någon. Men kvar är här. Peter Johansson Petersen för en kall. Stanka och var Uysogrammer och Richardson där. Flyttback till på 6-3. Det är Håbjörn inte så glad för det. Helt det att Peter helt bollen under kontroll och reklamerar vi Henson och långt ute. Men frispark är till på 6-3. Roald Jakobsen Staples specialister on job 6-3. Stort inte väl att näsvärn här. Kommer att hoppa bein. Vi ute mot hotnarsparket. För hoppa bein här Jan Trost. Och så får han ut till hotnarsparket på 6-3 ute i höger sida. Det ska Roald rätt att täcka. Det var det ut att skruva. Mitt fyra för heter är han fäller ner att i fältet så var han sparkar långt väck av Hein Hansen fram till Stankov. Stankar i höln och Peter att det där på ju hade någon Stankov vinner bollen till Hegen att till Stankov stod till Roke går en lång boll fram i bord här han tar för han inte Petra. Jakob van Roge Davidsen han tar för han inte Petra. Så han får ut till inkast. Erlander till Eli till Andreas fram till Roald. Bjarni hjälper honom. Att till Erland. Nej, orsaka Andreas. Otmar Ferro. Eli Falkar Nilsson till Otmar Ferro. Lyfter han ut till Erland Magnusson. Det är folk framför sig. Släpper kanske mot vägen in stått till Patrik, stått till Benjamin, så där Roalder. Här var Eli Wilter med Villagran Attröter. Till Andreas. Halta till bordet till Benjamin Heinsen. Så ska han utföra Hesvärnar. Lite han in för till Atlaston kommer här för han ut av ett land till Masparsk. 15 minuter varnor och ännu stod han 0-0 här i Gondadale. Som sagt, Aron i upptakten så är det alltså HP som har 4 månader av Hesarstone. Det blev ju 8-1 i fyra halvfinalen och ta 8 på 36 av på någon hemmavätlon. Så det är utbanan av alla så HP som täller att sända mera här till. Bjarni vi hött någon för han åter och Aron HP han mittlon men så är det part av vart som kommer mittlon utav att något linka till på 6-3. Så springer bollen åter till på 16 målvägen. Pinkel Röndia renner från pressa. Bläggar då stått till Otmar. Pinkel pressar till Roald åter till Thor Thomsen. Till Bjarna Pedersen. Locka Håbjörn och långt fram.
Så kommer han langa bolter. Patrick vi høtten og vi er i. Hoppjørn Mittler, Armor Jonsson fram til Simon Samuelsen og Stanko er her. Simon teker han. Fyrer mot backlinjen, hun trutcher rundt om ikke. Eli 29 taklar og innkast til Hoppi. Så Simon snakker vi domaren om akkurat, så jeg vet ikke hva det dreier seg om. Det så ikke å være noe overrekkelig. Armor Jonsson, Atlas fyrer mot backlinjen, Bjartne taklar. Litt rann så gjennom frem etter. Her er Barstal i høtten om, fram til Stanko, brinken ut til Rogue. Sistlevic og Stanko i høtten av døgn midt av mine. Oi, så er Frøyt Park. Eli Falkvar løper på rydden av Stanko, og han renner ut i han hoppar. Kommer lent og noen så toer han Stanko nere at han da. Ja, det er alt triks som vi har brukt. Så har NSOI lagt seg 8-1-0 for 3-2, og hever utav alla 4 månader, där finns ju 2-2 i Janlag i första hálvfinalen Middelline och i Klaksvik. Och nu för att 3-2 så har KJ skall absolut ut att av våra mål 1-1 är inte nog. Att ha minst 2 mål. Det är långt bort från 6-1 vi framåt. Stanko kommer mittlon. Vi har den Atle Hegen. Hegen fram till Pinkel, vi trustar. Roalder till Benjamin. Benjamin alla utförare mot Jakob Roa. Inne banan har Hegen om till Joppar och sparkar nu av Vettelon. Inka till 6-1 vi. Erlander Magnusson. Sistlevic är här. Vi trustar av Hegen för lagt av till Eli, till Benjamin. Eli Falkvart. Mot backlinje. Är väl trustar här. Vi lagt han in här, men här är han 60 där och så är Malspark. Så är Malspark. En är bara att han stor målmöjlighet till HP som är att skriva hem om. Det var att i Pinkel fick en sådana möjliga upplägg från Roger Vlöt i Jespersen som uppfångar i öjliga farlott varje spel från 6-3. Nu fångar Atterhopp en farlig bolt. Sen då slösar varje spel. Stanko. Vi tröstar. Atter till Jan Trost. Stort till Rogue. Hegen. Atter till Tait i Malmö. Nok folk til lyst å kunne velge det. Og i aller beste fotballslytjungen. Erlander Hekster her, men i føttene av Håbjæron. Råkor til Stanko, Venstra. Vi hekta over nære firnere av Eli Falkvar Nilsen nå. Dommeren er jo sett det og videre skisser ikke. Neste firnere blir det ganske en offsaflys av loftet. Kommer akkurat och sent och prickar han lycka hela dem. Jan Trost. Lejon. Atlar ut till Simon Samuelsen. Letar fjärra helt ut i borre. Armor Jonsson, vad gör han? Jo, folk mot sig. Smäcker han för det. Levi fick ordla att jag valt ner. Erlander, vi vet inte om Torre kommer ut, men så vill han be genom att sparka han. Här som Pibar grör. Och så tvåa där ner tackling 1-2 Pinkel till Jakob Roa av sen firma backlinje så för det plats där kort släpper han till Nedje. Och han vinner hotnall pass på 40. Går runt från Jakob Roa av sen. Finta i som också på 60 det väger lägger för att Arevna släpper sig till inlägg men blir sen blockerad och hotnall pass på rur. Det ska Råkor av Flöt och Jespersen täcka sig av. Lyfter han ut från. Stank av Vietnam mot Attarstånk, men här är Önsson Hoppjärg. 60 stadion. Patrick kommer helt att vi. En långa boll fram efter. För fram i här. Det är... Ja, för
För är det hatta. Peter alltid. Peter Johansson Pedersen. Men det var för lång sändning. Stanko stadion, vänstra. Utebor till Armor. Den prickar ner till Simon Samuelsen. 60 kommer mittlon. Andreas Eriksen. Flatt fram till Patrick. Men Bartal vart om i höllen någon. Fryspark till B36. Bartal 29 och tackla i. Roalder vi frisparksen 22 minuter var nu. Stadväck 0-0. Roalder stått. Flera natter. Smäcker han flatten för Jetsven där. Och så får det ganska skotta! Men här är ju Patrick Stey i satt position. Bjartne fick annars första bollen och här efter inlägg från jag helt av så nog så kicksa ut hade inlägg från Roalder men det kom bara inte fötterna av Bjartne. Och det kom så mycket harst och shot att han fick bara storspalten om in till Patrick som tar väl innanför. Träffade han ordentligt som han helst skulle ha gjort. Självor så kunde en stor man med ett portportur. Men så blev det inte. Patrick lägger upp här, vinner duellerna från kall och vinner inkast på största ögonen. Inkast om Mia hopp i hållarna. Jag lät han lite Bjartne Petersen ska säga det. Första halvlek i halvrundan. Ännu inte mål kommer. Sutlovic stod någon halta och Roald att lämna till där. Nej, det är inte för det. Tjejer hon till Peter Johansson Pedersen. Hopp i vägen slapp inte att sparka väck. Tackla i och inkast till hopp. Vägen Hansen i någon till Pinkel. Pinkel går ut till Stanko. Ottmar kommer till närmare ledare färg. Levi prickar fram efter Atlant Pinkel. Men här är Eriksen och Pinkel i renduell. Eriksen vänder till Tor Thomsen. Långa boll fram till Benjamin. Men han felar inte bollen och han har ut. Inkast till hopp. Stått till Rogue och så kommer att etnast Roald det kommer mittel ner Stanko helt fram. Prickar fram till Simon men för långt och skräft. 60 mitteln fram till Patrick. Så vill han Hilton. Men inte. Och tar inkast till HP. Stått till Rogue. Prickar den vägarna. Och här är offside för ett slag mot Pinkel. Sebastian Pinkel. Ottmar går sändning fram till Sutlovic. Är ute i bollen om vänstra. Det är flera hopp här mot sig. Chippran så gärna in mitt för det. Men hopp i hötter här. Atlan fram till Stanko. Tar prickan här. Atlan till Eriksen. Eriksen prickar ut i bordet till Erlend Magnusson. Stått fram till Benjamin. Atlan till Erlend. Eller Erland. Till Ottmar. Roald vi har fram mitt för det. Ut till Ottmar efter. Här kommer Levi i hötterna för HP. Och inkast till 6. Erlender Magnussen. Fram till Patrick. Hever Trost mot sig. Hever en Richard och vill ha en efter mot Mine till Roald. Ut till Syslovic. In mot Mine till Roald. Så spelar bollen ut till Eriksen ut i högra sida. Bjartne Petersen helt ut i bollen. Flatt fram efter bollen ner till Peter J. Petersen. Men han får det dom. Så vinner på 6 bollen. Arblastar matchen där. Hoppjärn tag över. Armor fram till Pinkel. Pinkel fram efter Felter. Frispark. Det var Benjamin Heinsen kom att vi här och tackla i Pinkel. Och han slapp för laser.
Inte guldkort, men frispark. Armor Jonsson. Attel till Barstal. Jan Trost. Och han väljer att pricka någon till Levi som är färdig nu av sideposition. Center i mitten om Mivärna Boar, Andreas och Ottmar. God position han har funnit sig, men tyvärr för Habjärn så var han bara inte innan det. Habjärn röna för att pressa. Bjartne Petersson och Bolton som missar han. Så inte Habjärn och Roker flöden lyfter fram till Levi. Vad gör han? Missar Bolton. Hever ikke stemmer om Edelfjörn. Ottmar fyrir mittlån stank over i høllen någon. Och toar Ottmar om kall. Frøysbergsk. Nu där vi har blivit liksom rätter om att läsa lite Frøysbergsen som bara parter göra. Ottmar helt ju om axlarna. Skrätt genom kottler då han var ute i balansen. Alexander Stanko. Ottmar klar efter. Andreas Eriksen. Så han där på Systlevic vi helt ute i högra borre priggarande de här. Peter. Att till Erland till Ottmar Ferro. Driver fram och mina. Ut till Benjamin. Driver in efter så nästan tvättas ner och skjuter för långt fram så helt jag var han att bra aldrig ut till Elif Akvarnet så kan göra han. Han smäcker till. Han får näka upp om mer. Han skjut Aron Habjärn och något jag kom ut mot honom. Men han fick inte helt någon under tvärtränaren. Så här var en god möjlighet till 60 i väsnet. Dystron är rymlig öppen. Bailey färre i fotlar för och flera månader framåt och kvar för. Tror större sannsynlighet för att det spridas chanser på sjur. Och det är inte helt stor av chanser som kommer men näkrar helt gåvar stor sportar på sjur alla gåva. Jag var Rodausen till Levi Hansen som helt ut borde pricka långa var fram till Pinkel folk innan vi han är Ottmar i höllen kan göra han ut mot att vara den vänster så igen vi ut till Roker av flöten som är utanför fältet sätter vi höllen och så prickar han in men Ottmar klarar det. Det lär Andreas ganska aldrig hött någon men Hein han så vinner för HP ut till Johan Trost till Barstal Hein efter ut borde till Armor Jonsson till Barstal. Barstal lite grann så igen framåt men här är Ronchon och inkast till HP. Nej, på 6:30. Så det vi en halv minut för nu. 14,5 var vanliga like det för så lite efter och ännu står han 0-0. Roalder till Vietna till Andreas till Ottmar. Locka Stanko och Levi Hansen sända fram efter. Pinkale Färna som låg rätt nu och så Färna men hela sagt med kommer på benen att vara vägen. Färdig tackling men spelar kvar vi är Roalder. Nej, Roker har fått dem Atlanten om till sin sammansen men han är innanför och i offside position. Så det är frispark till 6:30 över i scenario högre väg så är. Eli Falkvart som att jobba. Andreas driver in mot Mikrinchen om lite grann så gärna framåt att han i mitten att till Peter och tajt kommer alltid åt mål någon.
Sparkar han vekk upp i minen där roll ut till Erland Magnusson sätter fjärde firmador Born och ner till vänster. Så ska det in där komma där Jedi nu där ligger rymligt gott men Taitra kommer ut. Och returen fettlar bänt för fötterna och Benjamin Heinsen alltid. Men jag håller att Patrick Heiver nog så tätt och han här i situationen. Är det inte han som är där? Jo. Och frispark är dömt till Tide Jesson. Frispark är till Tide Jesson och HP. Och har spelat i 32 minuter och så han är 1-0-0. Ja, går runt från 6 till först vi en långare sändning. Tar vinna så clearingen från HP upp i mine och sätta benen vid gång till vänster. Och få så ett gott inlägg som kunde bli något så härligt. Rollade framåt Patrick Jumetlon, rända finna Peter efter men har björn få priga natt till Scholz, lugga till Maven, långa boll framåt. Att man för vi har någon smart spel här ut mot Suyne men här kommer jag kan roa sen. Oj. En full tackling från Jakob Roa Davidsen. Oj. Hade varit spänt. En all förtjänt tackling och kom till partera mannen nästan. Men inte kort. Här spelar en frispark till 60 det tar sätter igång till attraktor. Rönda på han in och bollen ut till Patrick. Han ser sporten fram lite så vi genom till Patrick och det blir skott att göra men cykeln av Björging. Wow, shot kombinationsspel mellan Patrick och Syslevic är en lusfärdig kombination där framme. Finna gott kon annan och här spelar fan Syslevic. Patrick vann Syslevic Patrick och slapp inte ordentligt till att skjuta. Fick inte fel av sina sittplacerade skott och Taito kom nästan helt otroligt gott ut här och fick bjärka till den allra största möjligheten som höger dysten och Loire och han fick tillfall på 6-3. Second MO nu hoppas hon ser frispark. Taito tar det, långa boll fram mot Bornon till Slanko. Nej, Ottmar Hexer vinner bollen ut till Armor Jonsson till Hejon Hansen. Vi trustar Syslevic så kommer nästa vara med Lund sparkar han och Hejon Hansen ut av vattnet till inkast på 6-3. Nu kommer sen Mara Fotru i efter. Och det är helt säkert här som 6-3 kan straffa HP till vi kvickon kombinationsspelet. Så det är där inte så förtrolig vi. Så för Pinkal och Kotl en 2-4 när Amia Vatle. Och vill jag ha frispark men där vunnit sig så ett inkast och Araka hade nog Araka brott och match och i vänster suje. Så gör det klart. Inkastet kommer långt för det. För första är Ottmar och tar för väldigt det Roger flöt om klart skott men han får lite bättre om han vill. Lite bättre om han vill för Roger flöt Jespersen. 35 minuter, 20 minuter cirka till halvleks. Ottmar går bara fram till Patrick men tråster i höllen honom och Jeffrey Sparsk. Där teacher näga långt framme. Stanka och Syslevic i höllen går runt här skumpa och tar rena till alla tricks som gör skaldande. Syslevic atlar fram vid Pinkel men Pinkel priggar han med dem. Erlander Magnusson ut till Elefant Farnelsen till Andreas Eriksen. Bjarne Petersen. Och så att han finner Benjamin Heinsen helt här på någon för tackla Kedla Dinka 16. Ja, och Aramor Jonsson. 6-3. Och inte fast han är framme i HP Hálvfinaludystur nu. Och sista 3 inch någon.
Bjarne Pedersen vid långt inkastet. Bartra har vært om utefelten efter. Bjarne teker mot 4-36, lägger han av til Roald. Vi är ute bort till Benjamin, driver in banan, efter till Ottmar. Ottmar helt fram vid Lichtrans igen in i fältet, men kvar extra. Jag alltid att det var Pinkel som var kommit efter vi här. Långa boll fram till Stanko. Ensam att här, hur Erland Magnusson mot sig. Väntar sig igen nu, så han fyra. Jag tror att över på sektor där för en kort med sektor och bollen eller backen sen. Kan han få en utbord? Nej, så sänder det för långt till att Peter kan få fetter här nära bollen. Ut av vattnet till inkast och hopp och Stanko ska lyckas snacka vi domaren om spyr om hur han inte fick frispark på stående helt att han blev fältor. Nu får jag hoppas så frispark Ottmar som gör frispark mot Sebastian Pinkel. Skumpar han Richard. Skeget 3,5 mot Farner, ännu står han 0-0. Som sagt, Janne så har vi ändå så i lagt 28. Det är så stort visst det i Ronavik. För 1-0 mot K och i. Johan Tro Stavesen. Jakob Roa till Roka Flöton. Tight Cheston, langa ball fram, Atlant till Simon Samuelsen. Fyra lagt han ner till Stanko. Vi tröstrar. Vi tröstar till att få bollen ner till Benjamin Hansen. Till Sittlic leder han färra av en 4-4 i natter. Så det hoppar i stegen till Armor Jonsson. Sätter färra fram till Pinkel. Fyra körde Tamara då någon Roald kommer mittlom. Langa ball till Bjarne Pedersen fram till Benjamin Hansen. Sätter färra in i banan. Går vi in där. Lägger han ut an till Bjarne Pedersen. Fyra med backlinje. Attor. Och så vill det knalla till och fettlar in till Benny och en hoppjära som sen smäcker en långa boll framöver. Men här kommer 6 åter i mitten. Eller Falkman Nilsson ut till Benjamin Hansen flatten för det men han tror en hoppjära och ut om till Hatmark till 6 åter vinn. Mot och 3 minuter Farner och 4 halvlek. 6 minuter till halvlek plus det som vi har lagt att rätt. Och ännu står 0-0 men det är 6 åter som pressar av nu. Det här var det sista gålötna. Det sista 5 minuterna i öllförrån vi näga mer av hopp i hållene. Att man passar inför det. Armor Jonsson och Hötja utom till en av Hattarna spark. Så kommer det ut att skruva för Roald det. Och så var det stod där mot närmast långt. Jag hade Syslevic som fick hatt ja och ville ha att det skulle vara en Hattarna spark. Men det blev det inte. Det blev matspark till hoppet. Langball framåt. Bjarne. Roaldur. Över till Ottmar Ferro. För han ut av Atlant långt framåt men för han ut av till någon till inkast till HP. Stort. Simon Samuelsson ränner prickan framåt men här kommer upp 6 där med Lund Sutlevic över till Roald så tvärar han folk visst ju på Warren. Kan göra han driver ut mot vänster igen långt bort framåt till Peter kan göra han har jobbar Roald framför sig så för han evil up av Roald. Utra. Ränner prickan någon mer Benjamin utåt till Erland som kan han så igen för det men här är bara vart de hött någon och tar väl till det Roald ränner släppa till men Roker lite så igen framåt till Pinkel. Det är tacklar här av Ottmar. Andreas Eriksson som någon jobbar till Tor. Bjarne långa bort framåt till bollen där men Armor Jonsson vi hade någon fram till Hein han sen Hein ut till som Samuelsen så det har Björn sätta för fyra mans helt fram vi prickan ner till Stanko men tar två där snygga tackla en god tackling för Ottmar Ferro
Sysselvik till Roald ut till Benjamin. Driver in i banan. Langa boll ut mot vänster så men jag var Roe kommer med lån fram till Stanko till Roke. Jan Trost till Heijon. Heijon till Levi. Sinter satset Elring efter en Sinter O'Neill. Sita Sinter Laser Elring och John O'Neill inne. Så var Heijon rev någon kottler av Eli Falkar Nilsen. Nu ska domaren ta sig igen att nu det görs något som små frispark. Slått vi till. Två och fjärde en halv minut för nu. Och en är 0-0. Jan Trost, Barsal Vardum. Jan Trost Davidsen. Där spelar sina mitteln i rättre. Roke och Jopp Diamond. Barsal åter fram till Roke prickar fram till Simon Samuelsen. Prickar fram till Aramor Jonsson driver fram och ger Bjartna Pedersen öjlägensliga. Släpper inte om Andreas Eriksson och väl. Rönnar attackar man åter men Andreas Fyr lagt han fram till Patrick och i hotna gången vid Barsal som nästan är klistrar Richard någon. Oj, ja, så ska det där löpa och hade jag akkornören här. Jag vet inte vad det hänt här. Så ska tack för en fotmål snackar vi Patrick Johannesson. Här är också hänt som inte jag säga. Det är helt annars av Barsal som häck och i Richard någon och Jordan Frusparche. Det är nästan på 60 det finns ju Frusparche men så må också vara hänt att han har för att det så är det vet jag inte. Men gult kort är givet till Patrick. Och manglar nu 1 minut är vanligare like och shot om det har vi näka av chans som här för alla så är det inte näka som beina ligger luften i att näka mål kommer in. Bailey har ali från vi kanske på 60 det är Myra. Men vi är nu tog efter en till också kan brötast. Mål kan shotast Erland Magnusson. Rönnar släpper för Levi Hansen men han kommer i mitten prickar fram till Latt till Jakob Roa. Så han missar han ut av ett någon inkast på 60. Så är om att man för halvläge är om att vara Leon nu. Inkast över för Eli Falkar du hade någon rönna lite han var inne i fältet men det var ohögt och ut av ett någon. Ayman Det har fått några hur man lägga och i minsta dig 1 minut för 1 minut minimum ja. Vi har lagt att rätt för ändan av för halvläge. Och det är målspark till B36. Nej, B36 roll till HP. Stanko, mitteln tror man ser för lagt han ut på bord Levi Hansen. Levi står till Stanko åter. Ut till Jakob Roa, så åter till Heijon. Driver ut på bordet. Lutran så gärna ränner in från den vägen och tar vi ett på 60 där som missar han till Stanko. Stanko till Jakob Roa. Så kommer Jan Trost. Han har gått fram till Pinkel som fer och kottler men att det är alltså inte straff vid Mr. Pinkel. Och så långt fra. Och här Brooksly tack för Fatmas för så very Philage. Pinkel får kottler vet inte om han att få så straff på situationen. Han sa ut till detta rättliga teatralst men han fick ilt om ökelon och helt som ökelon. Men ja.
det är sex är kanske lysande friare i Malmö lägen att han har de första 5 minuterna men än är 0-0 och måltavlan och vi har som Färgracia heter sista åren från fyra läge och har så att man lite ta i andra läge för att börja. Tack för först och hörast.
Ja, så vi være klare til andre halvlek. Og det en utskjutting fram til halvleken. Det 6:30 som fram til og det Peter J. Pedersen som ferdig ut, og inne kom Gestor Boas om dam. Håpelig oppbrøtt fra fyrrelage. Og så setter gang til attrater. Enda står 0-0. Og 1-1 enda i den første dysteren, så det HP som 8 vi ute på Anamali. Hese dysteren eier HP på 6-30, og på 6-30 HP her enda i 1-1, og 2 til HP som en avgjørelse firmon vi hese her stående. 6-30 annars være neka om man at han har den første 45 minutter, men her som det viktig at maltalvene en 0-0. Andreas Eriksen langständig fram etter, men han får ut av vettelen. Det innkast til HP, og Mor Jonsson gjør seg klar å ta det. Hegen Hansen litt fram etter. Bolten ikke ute. Så på 6-7 slipper jeg opp attrater. Ottmar atlar han fram til Benjamin, men Pinkel til midtlån, litt av Astromsje, atlar han til Stanko, men her kommer Roald til midtlån. Lanka går boll fram til Benjamin Heinsen. Benjamin firmer backlinje, så skal han få en innlegge. Det gjør han eisne, men han vil takla over utom. Og godt takla av Aramor Jonsson, til han vinner malspark på stående. En sugobolt fra Roald Jakobsen fram til Benjamin Heinsen her. Skulle kanskje lagt innlegge in fyrir Sindro Aron. Valde affära ett trekka 3 mot backlinje och ta tatuina mot Aramor Jonsson att sporta åter och tackla. Jan Trost åter till Fight Jesson, lite upp på minen mot Stanko. Men han får få bo i atlar här. Stod där Levi Hansen rönnar för att jag Roald Tegriver till Bjartna Pedersen. Bjartni åter till Andreas Eriksen till Otmar Ferrö. Så rönnar Erlend Magnusson har lite fram efter. Fram till Chest Paulsson Dam för en kort. Anche frispark spelar korren. Långa boll fram efter utav att till inkast på 6:30. Det är tendring går på ena vägen. Benjamin Hansen priggar fram till Patrick. Hur folk visar ut i borren. Aträttet till Bjartna Pedersen. Bjartna Kvajeran. Långa boll över motsatt. Tar lätta färd till Sytlovic. Bra start matchen driver in i banan ut från att run skott över blockerar över. Så det Aramor Jonsson. Om man missar han till Patrick, men för han backar han ut av vätteln till inkast till B36. Till några få meter här från hotna platsen ut i högre suje. Bjartni färd ut att ta heter inkastet. Bjartni Pedersen. Tar vi ett långt inkast för det. Hein Hansen den första bollen här skallar han ut från. Bjartni leder han färdig ut till ett inkast. Så är det Simon Samuelsson kommer efter vi. Sparkar han ut av vattnet. Åter inkast. Bjartni är den samma inkasttägaren. Lyfter han en för Efter Hein Hansen och tar väldigt Roald lägger han ut till Bjartna. Bjartni ska få någon kontroll så kommer inlägg flatthetsvinnare. Stöker ut till Eli till Roald. Flatt ut för till Fernando Benjamin skjuter men tar Bjarka och så är det B36 som skårar!
Jag har alltid att det Erlend Magnusson som skorar efter att bollen stack ut från till att vara Tighty Jesson som bjärgar en rimmarskott från Benjamin Heinesen. Och det som inte hörst är att Tighty fick bara stort någon ut i fältet och bant i fötterna av Erlend Magnusson som lejan och är tomt. Hoppar mål till stående 1-0 till B36. Och har spelat i 4,5 minuter av Örnhållage och nu är 1-0 till Tarkvite. Och så ska hoppa fram och reagera. Få att här ett mål isne så är Pura och Jonom. Men nu är det alltså på 6 som är 8 sammanlagt. 2-1 sammanlagt. 1-0 i det och 2-1 sammanlagt. Roger Flöton att till Johan Trost om man missar ner Patrik i högra pressa. Hegen Hansen till Barstal Vartom ut till Armor Jonsson. Driver fram att bollen ner Benjamin Hansen kommer att via Japanon. Vänster och Karin att till Barstal. Barstal lägger boll fram till Bjarten Petersen i hötten där Hegen Hansen är med inne. Det griver upp ut till Armor Jonsson, Ferran Arna för dem och så till Benjamin i mitten inkast till Hobby. Inkast till Hobby Armor Jonsson klarar. Och där gör han av läggarna till Stanko i brinken ut till Simon Samuelsen. Och så för Stanko han åter rönnar prigan om men här till 600 meter fram till Sittlic över till Patrik till Sittlic så färdig ut efter Johan Borron så efter är Migrin som driver en vid bollen och boll fuck ut Johan Borron kan göra så lägger han över till Erlend och ska han få nummer 2 mål för in i bästa för en kort. Han får en kort på 600 vill ha brottskarp på gjort men det blir inte dömt. Det blir inte dömt. Ja, då inte så ger stötta han var akkurat för det här som det hände. Så ut som han tar Maria han som ram in och jag bara men jag tog inte med om ordentligt. Tog inte med om hur så hade var men så är Habjärn nu vann mycket spel här. Och jag någon så långt väg spel att till Tighter som nöjs att tämjan och så är det som Samuelsson som är för en klassisk ränning framåt där för han lagt till pinka till Roger Flöt och han folk vet ju du bara om lägger han ut i höger så är släpper så till inlägg. Oj, ett inlägg som inte rycker så väldigt gott. Inte rycker det så väldigt gott till Levi Hansen och ja, vad folk vi inför det så alla har bättre så kanske att akkurat som är på tror men nu kom Mario Plummoy det är bara gott för kampen. 2 ålders not för nu står han ner 1-0 till B36. Så ska Tor Thomsen dra alla som tog i flytta bollen från en sida till ett annat. Och för guldkort. Han får guldkort Tor Thomsen för att dra alla sidomarna. Och inte sälja nog tog han brukte här men nog till att Akfinn helt av att dra. Så kommer fritt målpartiet upp mot Mine. Där ska alla vara men Habjärn kommer bollen här. Framåt men här kommer 600 meter ränna framåt ner men där lägger bollen för att till Tight Jesson. Hämrar boll framåt Benjamin nej, hur är det? Bjarten Petersen runt jag får bollen från Simon Samuelsen. Så kommer 600 meter smäcka långa boll fram till Benjamin Heinsen. Armor Jonsson är högst här och skallar han ut av ett något inkast på 6:30. Benjamin Helen och Armor Jonsson så för Armor Jonsson framåt över häkta över Benjamin frispark till Hoppe och häkta han så mycket han får ur skålen. Inte en av de vanliga målskytten som Platja skorar för på 60 Erlend Magnusson. Jag vet inte om att jag kan ska ta första målet till honom. Av bästa linjen, jag vet inte om några andra självor banter nu. Jag har helt inte kammat det så bryr mig om det inte är så men att för en stort låt alltså att det är error som kunde skora en tar vanlig Sysselvich och Patrick och error vad vet jag. Så det pinkar upp på gång där och så spelar långsamt där att du vägen helt gör men Habjärn vinner och tar fältet. Jag går över mot backlinjen. Så kommer inlägg flatten för det. Första bollen här är Erlender att han fram till Sysselvich.
Men Johan Frost kommer mitt ner. Att till Barstal. Barstal att till Tight Jesson som långt ut i fältet någon. Oj. Han långt utanför Brospark. Utanför fältet här och smäcker han boll framåt mitt för och i mikrinsen någon är Roald Jakobsson som för nej det var det Eli Falkberg ganska som för bollen på inte så vi en god skott så kunde jag sagt han slagt bollen i rum målvärden och i tomt mål. Men ska det satsas så ska det satsas och det attlar hoppas ju ödla för dem. Det är Roald Jakobsen. I frysparket 4-6 vi ut i borre. Seslovic. Så vart det lagt inläggen för det. Jan Frost. Växlar fram till Pinkel. Renner prickar fram vid Ottmar. Men hoppar vinner ett inkast. Det var bara inte nå långt tid. Men han lyckas för Pinkel botten och hela han fra sig. Och så får han kort. Kropp fryspark och korst till Andreas Eriksen, Guldkorst. Schweiz och Hektar Sebastian Pinkel. Frispark till HP. 5 mål tror 6 mål tror minuter final. 6 vi är 8. 1-0. Där målet kom att han 4 minuter av Örnholaget. Det skorar i Erlander Magnusson. Stanko, Hein Hansen, Roker, nej, Jakob Roa. Stanko Attersson renner lätt an för men vinner Hotnaspark. Han vinner Hotnaspark till HP. Det Roker och Flötning Jespersen tar det. Ut att skruva. För Hexter Hein Hansen så fattar han för ny för Jon Tross. Atter Roker lite hans igen inne i Atter för Hexter och så saxa spark från Pinkel men bollen lever in så man lite inne i Atter Pinkel för Olof där Patrick Hexter ska han borstör till Benjamin Heinsen. Benjamin lägger boll ut och hit på Atlantal Jesper som damm men tighter kommer långt ut mål och dribblar och vankar han håller boll framåt till Hein Hansen och duell vid Tor Thomsen tar först där och helt någon. Tor först och helt någon. Det är Eli Falkberg Nilsen. Över till Ottmar Ferrö. Till Tor Thomsen. Till Roald. Och så missar han. Har Björn vinner tag över. Roger runt av han inom mer och vinner så en inkast på förstående i stadion. Lägger långt in i fältet. Bollen kommer fram till Patrick. Så får hoppa gärna. Lorena lägger den för men sektorn kommer till en långa boll fram till Seslovic och Simon framåt under en duell. Simon för ett ja och det är långt ut i målen. Kajer Seslovic. Han skjuter och han skorar inte. Oj, en chans för Simon framåt för en kort och spelar domaren på en frispark han helt han blir renter. Seslovic är en rimmar mållägga och Tight Jesson var 34 meter ut i målen och inte var målen. Runt att tackla ham och fick skärma Seslovic till bara kunna skruva han centrum målen. Akkurat inte nå harst men sicken en chans att nu till B36. Hoppe pressar fram och så är uppe i hinvägen så det är ivalest massor av mållägg om det som efter era kampen och det är bara gott. Roald Jakobsen, Hotnasparke. 4-6 vi ut i höger så ut att skruva för första bollen där. Det är en på 60 där men Eli och gör frispark mot Barstal var de. Eli Falkberg Nilsen frispark till HP, Tight Jesson lankar han himmalök framåt till Simon Samuelsen. Men kvar här Andreas Eriksen, Ottmar Ferrö luncheran till Benjamin Hansen, att till Bjartna Pedersen. Det är nog vi hoppar som löj på.
Vi fotlar för Roker av flöt om det tror ut i vänster tror jag till Simon Samuelsen som kommer ur offside position och för till en inte till bollen om för det inkast till på 6-3. Bjarne Pedersen till Eli Falkvard lite som vi ritchen och fram till Benjamin till Jespo som dam upp på loft Barta Vardum som flickvann fram att vi han heter till Stanko. Vi är helt den här men här bollen Drever ut på en bolt hängsle som vi clear over till Otmar Ferro, löper i mitten. Inkast till HP. Jan Trost till Roke. Bartra Vartum. Armor Jonsson fram till Pinkel. Här var Andreas Eriksson och för lagt han ut till Simon Samuelsen som misstimer sina sending till sin Scholz för långt från sig Benjamin Hansen i stadion rönna finna en av inne på sektorerna här framme men stadion kommer ha bjärn mittlon Roger och flöta vänster och hängsliga mittlon snöjt tvärmans ut och bort till Armand Jonsson sätter fyra ut i vänster här Benjamin Hansen mot sig backar center till Hagen Hansen till Roke som är inte fram här nu vi är ju till Johan Trost efter till Roke som mittfältare dirigentrum i alla spelarna till HP Rönna lägger ut på bord här till Vångbatchen. Jan Trots kommer fram vi så kom bollen ut till Jakob Roa. Vad gör han? Helt göra höra bollen och så missar han så är det tvär mot Reinom så ska sen ju bara komma från Patrik givet till Seskovic. Tvär mot Reinom mot Barstad Vardum och vad gör Patrik? Han drar förbi och får bli målvakt och för en kort men jag alltid inte att han dömer nog kort till Patrik och så är det rekord. Så måtte være rekord, han fikk kort til Janne. Rätt kort till halvtid var öliga harstdömt här. Røyner att dria forbi Teit och Jesson. Och Fjärron Kott. Ja. Hatta kan diskuteras. Det kan det väl och vilja. Men nu är det alltså på 6-3 en man minne. Ta sista halva timman eller så. Är det 8-1-0? Ja. Det var spännande kväll. Hetta för utarstars ju hur sätta för Hálvfinaludystur till på 6-3 som man sitter tungt och Malmö lagen sälja från början av Örnalaget och hej isen av en så firmon alltså framför i förra halvlek men nu är det så en man minne och vet någon och kvar för hoppas att få bort 23. Roger Flöton till Simon Samuelsen. Simon kan göra andra än det Andreas Eriksson knäna här och utav vet någon till Hatmarsback till HP ut i vänsterside. Kontroversiell döming här från här i Örnalaget här är halvfinalen. På 6 det har alltså månen 2-1 intill ja det och så är det som man skorar av igen Hansen vi närmar stånk men Tore Thomsen var öliga så där reagera. Nu då Happe som tog fullständiga i vår och på 6 backa långt åter Teit Jesson är god jobb med nästan framför mina nu och spelar vi. Han må passa på att vi kan skjuta som mål lättliga att han för mina is nu om så där han kan alltså inte fram alla. Han må passa på målet. Jag går och rönnar släppa sig in mitten här och fyller tacklingen ner frispark mot Avera ja. Det var klart frispark och har han rekord i handen till alltid nästa dag över. Nej, han går kort till Loman efter och går kort och det är till jag vet inte vad han gör det till. Jag hade det varit på 6 det var. Jag vet inte för guldkort där men det var en sån hobby arbete vi här och han som gör det frispark han är långt över en igen kommer åter till Jakob Rowe Davidsen. Jag hade det varit på 6 där för jag brockade ju om att Maron skulle ha kort. Men är dramatiker luften och spelet ska sättas igång att nu. Intensitet under ölier.
Tore Thomsen ska ta frispark för B36 vi får utrustning mot Farner ända B36 vi 8-1-0 och för sammanlagt 2-1. Här inkast till HP. Jakob Rowe till Jan Frost till Barsta Vartum. Spelar vi touch nej vi 11 mot touch på 60 där. Patrick Johansen så alltså ett sättna gola kort. Ta en time värspeltor. För som domaren säger att filmmatchen till ett brottspark och till ja, där mötte domaren och så och ska inte säga att han jo skräft ut men det så öliga suspekt ut. Ja, nu är så 35 minuter Werner. Tore Thomsen är frispark. Det tar frispark för B36. Atlar mot Elif Falkvart för mest vart att täcka två man för lugga att spela fram sig. Långa boll fram till Pinkel till Stanko utan någon till Pinkel vi fram. Så ser man samma sen och han är offside. Han var akkurat färdig och Aron Sanders som kom fram. Frispark till B36. Och det har varit teacher nu. Tore Thomsen, frispark till Grand Framåt. Hein Hansen till Benjamin Hansen. Benjamin fram till Sistlich. Vi tacklar här bollen. Vi pressar över men fel lagt han över till Roald. Vi är ute bort till målskyttan. Ensam mål till vi är. Lägger han gå bollen för Elif Falkvart löper upp på den skallen men tajt kommer ut och loftar. Nu är öliga gå inlägges ner Erlend och Magnusson. Och då är det så mål över visst. Här till ensam att målskytte. Och hinner fyra halvfinalen med spel inne tar skora i Hein Hansen först för HP. Att han 4 minuter och i 18 minuter vet alltså Roald Jakobsen som gärna är. Och det var TB i målen så kommer ju till det nu ska skiftas ut. Det är Jakob Rowe Davidsen som ska ut. Och in kommer Martin Bergvold. Så det har vi backar om Jakob Rowe som för ut och in kommer en styrande mittbaneläggare Martin Bergvold. Så hoppar för etters ner till Ranchivas och Kvistja. Det är allt annat över nog så örst. Inte spela som mållägga. Så är det att man nu touchar mot 11. 11 mot touchar och såga. Ja, där vinner sig först toucha Amine och hoppa på att det spelar för småmållägga på 23. Barstal över till Rock vänstra. Vi är ut till Jan Frost. Alltid är han klar att ta mot bollen och Roger av flöten Jespersen lägger han långa boll ut mot vänster. Men här kommer han och så stottar Benjamin i hötten ut av ett långt längkast. Armor Jonsson stått till Martin. Att till Barstal. Jan Frost för Mina nu. Till Rock. 60 är långt. Nog längre efter än där var det från början vi håller inte någon. Pinkel har helt bort nu renner legend för det men han för ut från vi Atlant halt in med Armor Jonsson kvar han smäcker han för en över och här Tore Thomsen. Tore Thomsen loftar någon och så är det ju hatt någon Hein Hansen och Tore Thomsen. Men det var han kär. 8-3,5 mot Werner en är 1-0 till B36. Tore gippar han långt fram. Martin Temmeran men bara över till Elif Falkvart. Och är över till så fortsätter han räddningen av bant i kroppen med Hein Hansen och för guldkort och beinleis rekord. Beinleis rekord till Elif Falkvart Nilsen.
Och så hade hotla bergast. Beinleis rekord till Eli Falkvar Nilsen, alltså han är i elva bollen och så fortsätter han räddningarna bant innan kroppen av Hein Hansen och till sektar Dagfinn fått till Beinleis rekord. Att det är otroliga löje. Jag vet inte, så är inte akkurat kvar han straffan eller om det var tillvita, men det mätte domaren i ötleförna det var. Och helt inte vill Luvo så ska jag låta för det så vidare nu. Hoppe två lägare mera. Tar höcka bollen in i fältet. För här första bollen Armand Jonsson om att släppa till skott. Bollen en runda släppa ut mot backen här men Benjamin Hansen kör mitten. Och nu ska B36 det huxar sig väl om. Här var tungt med honom. Hoppe hur sett sig tungt och B36 när det kommer ett annat ut ur Frossa marken nu. Tar har parkerat bussen som man så gör men tar bundet att göra där så helt två lägare minne. Levi mot vägen in till Hejen och finna en annan åter men här är Systevich åter och hjälper till. Prickar han framåt men bant i höfterna Hejen åter till Jan Trost över till Marsten över till Barsta Vartum. Till lukar vi att ett Jefferson ska komma via spelare i Isnes så något hoppas är ju 60 av 60 halvne men sändningen här genom som råkar att finna hoppas nu i hantar sån kan vara och långt och ut av vätteln till målspark till B36 och Askarner B6 skulle någon tar Deutsch av i att heppa så ett li. Nu 2 minuter plus att läsa efter av så här sätten i hálvfinalen B6 vi är en A8. Hoppe skal skåra minst 2 mål för att komma vidare. Ett är inte nog så vill det bara Jan Lager och Ivetøy och allt det där. Men ja, nu ska B6 göra och så att ankor är klara till att bli inskifter. Hoppe Lagerna har Eisen ankor som tar klara till att gå in. Jag vet inte ordentligt vad det är. Kanske är det Adrian Justinsen. Jag tog bara så att han är färd ur blusen igen. Men Röna hinner hoppar som är vet om att få han in i fältet. Få han målmöjligheter. Vinna sig ett inkast. Vi brostar match ut i högra sida. Spelar efter till Bergvold. Bergvold rundar chippan in i fältet här. Men Andreas Eriksson vi har någon fram till Benjamin Hansen. Den där färd till Roald gippar bara långt av Vandalaj. Heidi Jesson. Till Bergvold. Och Jan Trost till Marsten. Till Råk av Flöten Jespersen. Och Stanko över till Levi Hansen. Levi ränner inlägg med blockera och Martin Bellkvart tar över till Simon Samuelsen. Här ute i Ventraborg här Armand Jonsson visser. Vad gör han så? 5-6 mot honom. Ut mot Martin Bergvold. Ränner spela där tommar här i vägen. Jan Trost ut till Levi ränner inlägg. Och det är Erlender. Och Roald och ränner så en långa boll framåt men det är lagt där denna tjata om så långt bollen framåt. Inte chans att köra på som damma får handa bollen. Så ska skiftas ut. Det är Hoppe som ska skifta ut för Simon Samuelsen. Och det är Adrian Justinsen som går gytte, eller som ger gytte och Janne. Alla lägare, alla centor, myvatlare, han kan säkert spela som BG. Alltså för en rättliga go all of styrk hava en onkel lägare som kom till Hoppe för någon halv år sedan. Och som skorar nog mål första delt och Eisen spelat några kamper av bästa linjen i F-delten. Bergvold renner lite annan fältet. Här är Eriksson Hextor. Pinkeldal lurt att över och tar fältet där. Stankar renner vid namn Benjamin Hansen för Petri någon och Arnhamn släpper för gott igång så kommer Adrian Sinsen och jobbar någon jobbar upp via få boll natter. Bergvold ut till Armand Jonsson. Här var Adrian framför sig. Väl kan åter till Bergvold.
över till Råk och sätter fyra ute i motor högre så är till Levi. Nej, kvar är där. Bartal vart hon för helt fram vi satten vi hött och så perfekt det vet är Erlander och ut till Hotnarspark till HB. 4 minuter för nu. En står han 1-0 till B36. Roker lyfter han upp och stankar högst här men han får ju bankbollen mål nu tar vi fält i det. Adrian Stinsen släpper mot backlinjen. Lägger han för på 6 till banan ut till Hotnarspark till HB. Vänster så ger det hästvärnar. Adrian ska själv ta det. Han är 15 minuter eller så efter att spela vanliga like Adrian Sinsen. Inte så högt hästvärnar mitt vid det så alla skjuter men där blockerar in i 5 minuter. Han fäller ut till HB efter bra matchen. Då den där chippen över det. För Hextrier har fällt till en som skjuter bite bom. Jag vet inte vad det är som skjuter där. Vad det Hegen kanske har flera ben som smäcker ett samma botte. Det är ganska tydligt att han var på. Men det var så något han var på mer. 45 minuter för nu. En B36 V8 1-0. Och före sammanlagt. Och så är det B36 som ska skjuta ut. Utför Benjamin Heinesen. Detta Magnus Holm Jakobsen. Magnus Holm Jakobsen kommer in för Benjamin Heinesen. Och det är en Mario spelfördelare en sån rennare vonkor som Benjamin Heinesen är. Magnus är Mario en centraler. Och så vill Chester Boa som dam vill sätter ut av vonchon. Här som Benjamin Heinesen var. Howard Thompson. Litter matparche fram till Bjartna. Har Björn kommit långt men så då Otmar Ferro vinner nästa bollen. Roker över till Aramor Jonsson till Martin. Vi är ut över högra bord till Jon Trost, över till Levi. Till Martin. Barstal, mittfyrre. Ut och bor vänster till Aramor. Så att Adrian Sinsen lägger flatta vid men här är Otmar för större vatten. Nej, det var Andreas Eriksson. Adrian till Barstal. Över till Hegen Hansen mitt för igen och Goskott. Nej, väl kan ut i högsta till Levi i stadion. Så där Jon Trost för Evlapp. Väl lätt han för nej inte brukar jag dra så. Lägger han vid det här är det. Chester som smäcker han väck. Hotnarspark till hopp ut i vänster. Ja, här ut så struste för 5 minuter som gånger. Ska alltid halta, eller ska hoppa fortsätta hålla Adrian Sinsen så testvinner. Hegen Hansen under löp upp för det men tar vinner bollen efter shot och tar väl till ett så ett skott från Roche halvtid. Men han fick inte helt i bollen ner och han färde på. Så lyckas en på 60 där här. Bjarne Petersen halvtid som lyckas efter. Jag vet inte om han har finnit en bakalor eller något. Så här ska hända här. Så det är 12 minuter efter av vanligare like-toy. Och ännu står han 1-0 till 6-3. Det må alla komma att han har 4 minuter i Örnholväge. Och det skorar i Erlander Magnusson. Ja. Tor Thomsen vid matparsen. Rannan fram mot Jeste, men har Björn kommit långt så där pinkar så lägger han i mitten fram till förekommande ut där och tar ut helt normalt och tacklar. Tar kom helt normalt ner och tacklar igen. Levi var om att släppa laser här. Jan Trost. Det Barstal var dom. Barstal över till Adrian. Över till Christian, nej, vad heter han? Jan Trost. Stanko. Om alla tacklar vänstra
Och så prickar han honom, släpper det skott. Han gör där, men tar lägger sig ner helt honom. Och där råkar av flöten Jespersen som vänster och möts och skott och fick inte lagt honom vidare inför det. Och där är en rymlig gå stå. Men han smäcker i flatt och här var Tor klar. Tor Thomsen, lång gammal timmar framåt till Berra just to Boa som är där och han vinner bollen. Men så retur bollen till vinner HP. Barstal Vartum till Martin Bergwald. Två likar Myra i HP Arnor. 6 det finns inte minne än 2 rekord. Martin Bergwald till Hejen Hansen. Ut till Stanko där fjärde vi är ute på till Jan Frost och så sändning atta för vunchen och ut av Vättelnon. Inkast till B36 och tar jag röna sjåvan det jag brukar alla tatuerna där kunna för att hålla hända Syrenheim. Men jag lunch där i bollen där. Nej, det var nog så att det inkast. Jag helt annars så den B36 här som smäcker bollen ut. Här får jag 1 minut eller så. Vi hälsar stunden på hon. Heter Jesson långt ut mål någon lägger han ut till Adrian Justinsen. Sätter förra ut i vänster sida för Ivlap Armor Jonsson. Driver en natur mot banan hur Armor Jonsson och tar så är han mot vägen inne. Kan han smäcka han flatta bollen vid det med här tvåte Bjarne Petersen ner och sparkar han ut av Vättelnon efter att han sparkar till HP. Roger Flöten Jespersen ut att ta det. 9 minuter efter av vanliga läge en är på 6:38 8-0. Roger av Flöten Jespersen. Hotnarspark i vänster sida för HP. Högra bandskytte, tar vi in att skruva. Så ska Ankor lycka byta binda lyssnar. En HP-läggare. Till Armor Jonsson. Så är Hotnarspark klart att täga från Roche. Och tar vi mitt för det. Barstal om man får hött ja. HP gärna vinna bollen. Och tar vi Hinneborn. Stanko. Rönnar fintar läsan här, spelar Levi. Attla jag får en attor, men så kör det runt attor. Adrian Justinsen mitt för nu. Flatt fram till Barstal Vardum. Till Martin Bergwald, ut till Levi. Levi lite transgender för men här vill blockera. Och ut av till något linkast. Och så lyckas en på 6 där. Men spelar korren. Hoppas han har bollen med spelar korren. Så det Adrian som rör skottet, men B36 en tvåta 29 tackla. Magnus Holm Jakobsen där. Vi har går tackling. Hegen vi en sändning in där. Så där Magnus Mittlom och han pulveriserar han upp på loft och sänder framåt där. Och så är NSU om att har vunnit sitt plats i som det ena ligger i finalen. Här är det Hoppe som går och får med för det. För det som skjuter! Det är mål! Det är Hoppe som skorar och för vet att Barstal Vartum allt är. Jag hade den Barstal Vartum som skorar efter inlägg här. Hoppe släpp äntligen Jöngon här i höger så är utfra. Och så är det 8 mot mellan domaren, nej mellan Malverian och Hegen Hansen. Tack för en fotma. Att vi en korste kanske. Jag vet inte. Det har sitter läsen till vidare. Har guldkort till Hegen Hansen. Och Levi Hansen ville vara vi att det är Malmaren som har gjort akkurat. Och han tar det att göra honom guldkort eisen till han är långt. Och göra att 3 reja korste så vill han nog tripp på områkning vi. Så det gör han inte, han gav guldkort till Hegen Hansen, men Barstal Vardum har skorat för HP och nu är 1-1 och tog är det pura jämnt och det som för till långt av like tog som stod han är nu, hvis jag inte händer att 3-1. Dramatiker så det baskar och stämningen är han är öjlig. Fantastiskt gott. Och Andreas Eriksen att till Tor Thomsen. Långa boll framåt. Johan Trost till Hejon att till Martin ut till Adrian Stinsen till Hoppe som kör att här har ju 2 mans flyger Adrian Stinsen fortsätter ut och bort till Stanko går han. 5 mot backlinje.
Och bojar ut för att rönnen så igen vid skottet och en B36 ut om till Hotmanspark till HB. Och till Roker av Flöten Jespersen som för fram vi 6 minuter efter av vanliga läget då. 1-1 stod han. Roker klarar. Trøynmål til NSOI mot KI. Så det var ikke KI som var parster av finalen i år til alltid man kan stedfesta. Helt visst. Det er ikke alltid avgjort enn, men det ser forferdelig svart ut til dem. Så Rona Skinkar finner ikke synda hønt fra halvfinalen i fjør. Mamma säga. Här ända den första dystron 2-2 och nu är NSO i 8 3-0 så det ska ett lite mirakel till om KI ska klara. Jag väntar tog. Här är så 1-1 och till hoppet som är 2 likar mera än på 6-2. Tack hörde jag snö för jag får vinnande målet. Här kostar en goal lite för jag får utjämnande målet. Och Tor fintar här och lägger en annan boll fram på 60 den har just en liten långare bana nu Sitlovic för en kall och man har få frispark men tar vinner bollen här han en fram med tror man så fram vi tar det ju så egentligen finns mål i nej så egentligen finns till första utvisningarna och så igen bänt att han har till nästa så hade det nästan inte varit framför mina nu var det så eller tror jag fyra mans framför mina. Heijon Hansen, vad gör han nu? Lägger han ut till Adrian Sinsen, ute vänster driver in man vann folk väster ut i vänster borre, Armor Jonsson, flatten för det men här vill tackla eller blockera och Benjamin, Bjarna Petersen. 4 minuter efter, en rätt 1. Adrian Justinsen, vi har någon part någon innan skrua. Han ligger väl, men så kvar det så skjuter här till är Stanko och en 600 fot och ut av Vätterlund till Hotmanspark och där är dansande svätcher in och attacken fått nå. Vill jag vara vet er hopp här som kostar ut. Men det har väl takt inte finnas ju han är dömt och han bröt det inte. Hotmanspark till HP. Roger av Flöten Jespersen attlar attacka. Och det var ut att skrua för första bollen här. Det var hopp i hött och hinner inte han när Pinkel ränner han bollen upp. Atlas är nummer och Jakobsen men han vinner han åter. Ut av Vätterlund. Inka till hopp i. Pinkel för Solbrot att ta det. Utfra till Martin Bergvold. Till Levi. Och så rör det Jan Fidje. Magnus Holm lite fram på en hoppjärra här och rönnar släpper framför med här kommer Stanko och i mitten. Och så är Stanko i hatten att kom vi Magnus Holm Jakobsen domaren kör över och rönnar Syslevic alltid. Till för kvällen ena så ner det så vill det förlanka att det var utjämna så inte vi Korston. Twitter fulla att det är ett lave farnor av tack för det. Tack för det. Ge mig akkurat säga som är att det har varit två kontroversiella stöver och möjliga fullständiga distar avgörande stöver. Och det är alltid Jadels och nu Sanko släpper om att backlinen ner ut vänster kan göra. Han har en mot mål och Atlas är nog mer om att räcka men så får han och långt och det blir för smart. Och missar han det till Malspark. Halvar andra minuter efter att vanliga läkt och säkert några minuter att rätt för allt det som har hänt. Och Malspark är till B36. Tor Thomsen lite annan boll framöver. Chester Boasson Dam vinner han. Roald att ta emot det. Vi rönnar lite framöver med Adrian Stinten i mitten men
Roaldur vinner åter, Hängnes ska fram till Bjartna Pedersen. Så spelar där smart 1-2 här, men Hoppjärn kommer mittlån, Hegen vinner han. Vi pressar av Bjartna, lagt han ut till Aramar Jonsson, han åter. Vidare för han mittfyr till Stanko, helt åter till Jan Trost. Jan Trost ut och bort till Levi Hansen, vi framåt Stanko i håll i Ataver Batchon, vinner han nästan. Läppar till inlägg. Ottmar för en kort, Stanko ner över han in. Åter till Jan Trost, in mot minnet till Martin Bergvold. Rönnar chippan inom Parta Värld som inne i fältet för första bollen nät att det skott med över på 6. Och han tar av bollen här bränner men på 6 är det SNS så fire till Hoppjärnor så det är öjliga tungt att få så sista mot några gånger. Stanka vi in där. Om rycka till Aramar Jonsson som häckarna lött här. Det var som om man häcken try så långt han häck men han var akra och stotter. Och så är fjärdomaren och visst 30 minuter lagt där träet. 30 minuter träet och nu är det anker som får krampa. Bjartne Pedersen alltid lägger ner vid krampa så en löta gång över tog. Och en är alltså 1-1. Och som sagt 3-0 i Ronavik så NSU verur nog säkert ett av Lenon som är i finalen och det ska möta en Hälsoban Lenon 6 en rar hämtning tar framför Mina och så får läpparna fröjer Chester Boasson Dan plötsligt ur Ankon en fantastisk sändning från Syslevic. Och så tvejtar han sig ner en glöjanta tackling och vinner bollen faktiskt. Ja, här är 6 som rönnar flitas inte folk framåt där. Gå sändning fram till Bjartna Pedersen och han tar för han inte fädra. Inga till Hoppe. 6 ska Eisen passa på att Hoppe ska Eisen passa på att inte färra all för Kila läst i allop. Det är alltså ett öjloplås är renna i 18-4 där. Adrian Jusinsen. Rönnar får han ut i vänstra bor. Men tar helt jag får bollen åter. Armor Jonsson och vänstra bor. Lägger han gå sändningen för det men det är 8-4 vi har någon. Utvinna i hinneborgen här där Levi Hansen tar mot det lite rand för en infält i åter. Stanka löper upp för att Johan men inte till en på 6 där. Men 8-4 i fältet vinner hin Hansen bollen ut till Armor Jonsson åter vänster. Flatt in lägger sig ner. 6 för dra 8-4 fältet åter Hoppe som tar mot det. Johan Trost till Hegen Hansen. Till Stanko. Mittfyrre ut i vänster till Aramar Jonsson. Åter inlägg för honom. Väl där men för tätta målvärden nedsvärnar. Go ahead men för tätta målvärden som loftar och 2-9 Roan. Och så är kanske halvannan minuter kanske bara 1 minut efter och Töjnes har lagt att rätt. Men vi är inte mål att rätt hälsa Töjna så ska det alltså spelas 2-15 minuter. Och så blir det med straffar. Adrian Jusinsen har fått sig ut i borgen. Priggar in till Stack och Hesvärna. Vi har natt till Adrian, men Adrian får knapp sändning till han. Så långt sändning till Syslevic. Syslevic gör Andreas Eriksson visser framöver. Han tvärman så diplomat det kvar gör han. Rönnar att lämna på boj. Häver han en. Lagt han ut i borgen till intill att Andreas Eriksson skjuter. Men han har bjära. Ja, här bränner jag bara. Ho. Och så brukar jag damer Tojon i färron. Oha. Dramatiker. Och här blir en liten pausa och så blir 2-4-15 minuter. Man skulle ta lugga på vatten och kanske massera söndra musklerna. Det är något trötta män så att ha gått i munivera rättliga målvård till att renna ganska dubbelt så något som Hoppjärnor bara för att välja för det. Och det är alltid öjla tungt när man inte har bollen och renna att man då. Så det är spännande om Hoppe kan nu se här Eikatuina kan få något mer ska mån att göra sig galdande.
Eller om B36 hinvägen kan halta törn. Det blir spännande att se. Det skulle inte vara den stora. Ja, så får jag vara klart efter till den förra halvleken av Eikatøyene, och domaren skulle lägga till sig och stretcha lot om hver ska vara kvar. Jag halter det. Så en utskifting av V till till nummer 11 som för ut. Och till Lukas Syslevic och in kommer Gytle Samuelsen. Så är klart att börja efter. Nutje B36 lägger mot 11 HPR. Här blir tungt köp 6 där. Det är Patrick Johansen som fick 2 gulkort och så var det Eli Falkvar Nilsson som fick beinleis rødt. Og det har i den grad brøtteston fra B36 det stort fullkomliga til å hoppe så totalt leie til at vi står støtjen om. Andreas Eriksen. Det første er 2-15 minutters Little Diston. Setter gongt för att avgöra
Hissa satt i hálvfinalena mellom HP og B36. Title Jesson til Jan Trost Davidsen, til Roke av fløten Jespersen, til Levi Hansen, Egen Hansen, spelet der rundt her, ut til Roke av fløten Jespersen, halt ut i høyre side, Jan Trost, Martin Hein Hansen springer han om och så släpper han fröjör mot väglinjen utfra och så skårar han Barstal Vartum vi så in och sätta målet tackar inte långt tog inte nog mer än halvannan minuter så skårar Barstal Vartum så sätta mål och tar sätta för HP och lägger 8-2. Det som har varit tungt här för att vara en tinkre Köper 6-3 Här brukte akkurat det som där skulle göra massa av plats. Här är ju två lägare i Maira och nu lyckas det Maira en hopplig som är igång vi att spela sig i finalerna. Det är så första finalen så är han i 2008 och tar så vunnit han så är han 2004. Men allt är inte helt den. Det är några minuter efter att spela en. 60 ska långt fram efter och det här kan spelas också på 4-2. Somliga kan det spelas också på 4 motståndaren vet ju att det är ju två lägare minne. Att man förr vi hade någon Magnus Holm så är det där få inlägg fram efter Erlander. Ensam att målskytten köper 60 det. Rönner lägger fram till Ottmar Ferro som är flott och långt fram nu. Hopp gärna får han 8 till Ty Jesson och långa boll fram efter. Aranda får vi är med Bjarne Pettersson vinner för på 60 så det Ferro i till Ottmar Ferro som missfärdig. Han har angått vid vänstra borget han manglar ju tvärmans. Och så det ständer där hoppar för fram efter Adrian till Stanko och Astrid till Armar Jonsson som fer han Arna förut. Nej, det gör han inte inkast på 60. Structure minuter. Farnor är att han första 15. Ta tog Barstal Vartum bara 1 minut. Att lägga skora så satt mål utas någon 1 minut av övertygelse. Bjarne Pettersson lagt inlägg för att få Ottmar Ferro att sända vidare men ständer Alexander Stanko en lång boll fram till Pinkel och Renduel vid Andreas Eriksen. Rönner får folk vi ser Adrian Stins och Jimmy Hinborn och Pinkel lever han in. Så man kan få bollen i bron. Stanko reser vid honom. Stanko Ferran och missar han. För Renner mot den där. Det är Erlander Magnusson. Och så Twitter Magnusson Jakobsen 29. Och får fatta honom. Aron Stanko Ferran i RFR. Levi Hansen att till Jan Trost. Till Martin Bergwald. Jan Trost till Barstal. Dubbelt av målskyttar till HP. Egen Hansen. Slätar bara fram efter. 60 bankomma så får han bollen. Magnusson. Jag kan sen hänga fram till så bränner hela bollen jung ner men här är Martin Belgård kommer på plats och ruttar av Andalai. Jag hade hopp gärna hitta nästan bara fram efter nu tar tung 20 år på hitta att det är här i chansen att köpa sektor lyckor om han är lägga sig. Får där kanske fanga hopp gärna ska in benen att man får vi har någon att lära fram till på just på som dam. Hopp gärna vinna Sinsen Armor Jonsson vinner. Prigarna framom, för så sända han framåt men här tvåta där 29 tackla. Magnus Jakobsen vi trustrar hever han en för en kort. Och så är det inkast till B36.
Bjarne Pedersen. Ut till Roald med Håbjörn kommer till Pinkel till Stanko så kunde det inte stämma att de kvar för stäv bollen om Pinkel för en kvart och bollen för ut på 6:30. Tor Thomsen ut till Bjarne Pedersen. Bjarne chippar han fram efter. Håbjörn kommer till Armin Jonsson ut till Adrian Sinsen, Armin Jonsson fram till nej som missar han Magnusson Jakobsen vid Hilton frispark. Frispark 6 minuter varner 2-1 HP. Så lite där bakom långt in i fältet och här är frispark och Sjølvon Brosta i matchen. Frispark till B36 och kors till halt i eisene eller det ganska att det här som man ska det är spray som har varit efter. Och det är bankt av Brosta i matchen och det är en öjelig målläge. Tar man här så går frisparkskyttar som Roald Jakobsen till dömos. Så är det en fantastisk målläge på 6:30. Och muren tjockar för det. Man hörde att det kom ett banche så och jag någon HP fjältarna ta i Bruksla blev för frisparket. Men här ska skjutas otroligt precis. Avstånden är så stort. Vi känns ska nå att under tvärtoncherna. Jag Roald skjuter. Och skålar! Han sätter den så in där. Roald Jakobsen som han gör så många vänner vi. Hamrar han ut och så in där. Till stövna 2-2. Och så ett åter. Till 6:30 som är 8. Oj. Och så är det 2 B6 där som stannar och pintar lissor helt där framme och vi bröstar en match. Snacka om att alla tog det var löja bara plötsligt läsa lissor och tar tagga öjliga tog ju bara binta som var signa lyssnar och hitcha det efter ett och Jordan rätta sockar och vad vet jag. Oha. 8 och nästan en halv minut kvar av 4 halvlek av övertagande och 2-2 i stoan men det är på 6:30 som är nutche och motor 11 vi hopp Jaron så här kan bliva en öjlig spänning och det som är efter här. HP reagerar så Roger har flöt om ner Tangen och Tomo honom och in med Trond Jensen. Eisen är en Donald bollspelare och HP spänner alla spåan innan affär. Kvart för att spela på rur det är spännande att se. Ett Løgman som mot att se för att orska i rätt och på 60 tankarna och ska klara det här. Levi Hansen fer framåt till höger så han ska få bo just på som dam. Han smäcker bollen över. Mot att stång här är det alltså 60 bench som bra. Ut av vetteln till inkast halvtid där. Och så ska Åkkost bläka in av vetteln. En flaska det. En dunker, jag vet inte vad det är. Åkkost som bläka in. Inkastet kommer för det. Och det var stött av er. Så det Tor Thomsen bläkar sig ner Roan. Välter honom. Tor Thomsen bläkar sig ner Roan och välter honom. Man hamrar en långa boll framåt det här 2% där som Monte vunnit ner Trond Jensen kommer i mitten att till Tight Jesson långa boll fram till Levi Hansen till långt där en 8-6 där nu. Levi fram till Stanko att till Hegen Hansens man missar med det men Levi är där. Frontor till Hejum. Martin Bergwald.
Adrian Justinsen. Trontor till Martin Armor Jonsson. Tar rönna finna uppe attanför i vägarna på 36. Spelar han runt Adrian. Prigar han om, rönna från atten 60 clearar. Bjarne Pedersen. Trontor tar emot det. Så är det 5 minuter, 4 minuter efter av 4 halvlek. Tackla ballen backen av Adrian Justinsen. Rönna lätt han för men det ligger nära Atalia. Parsta har varit om Rönna lätt han fält teater. Han är i spelen, Pinkel. För tacklauer. Inkastel på 6-30. Inkastel på 6-30. Erlend Gunnar Magnusson. Om man får krampa, tvärs nio sparkar han och en 60 bara och ut. Armor Jonsson, Adrian Justinsen, Martin Bergvold, Trond Jensen, Hegen Hansen Bedlissor, så han var spelas Ivor, istället för det till Levi Hansen, till Trond, Hegen är klar att för bollen utanför brottskammaren. Ivor till Trond. Trond är inne mot backlinjen till Levi Hansen, Levi Kajan bojar så igen lägger han inlägg in till Barcelona, styr man om men Fredrik någon och kraft och här blir det en Elvin som Hegen Hansen rönner att styra mot mannen här är så inte några kraft av bollen och han fick inte tillfört kraften som han skulle för att få honom under tvärträn ända i på nedtagen. Efter är det I'm sector där ligger vid krampa, Bjarne Pedersen. Tvåan håller måste efter av första halvlek av övertiden. Så Kvattla lokka brestna runt Vettlom, att på 600 röna att stola Sönder honom. Tore Thomsen gör klar att attacka. Utsparken nu. Hegen Hansen vinner för hoppet. Erlend Magnusson långa boll framåt. Är det så Martin Berg blir honom. Roald Jakobsen tar emot det. Gestor löper upp på skallan. Rönnar finna plats att han för hoppvägarna. Men hoppjärnor får fätter honom. Armor Jonsson ut till Adrian Justinsen. Driver in i banan. Priggar han sig ändå framåt till Barstal. Ut till Armor Jonsson. Ari smäcker han flatt över det. Men Torre 29 helt någon bank för föden av Alexander Stanko. Som var akkurat stått här. 1 minut efter av övertiden till de första 15 minuterna. Tore Thomsen långa boll framåt. Ensam dropp. B36 rönner pressar här. Jan Trost ut Trond Jensen ut till Armor Jonsson. Sätter fyra Adrian Justinsen. Och en glömd tackling och han är förtjänar frispark och Sjölvon brostar matchen och hoppen helt ut i vänster. Här var Magnus Holm Jakobssons 29 och häkta i Adrian Justinsen. Frispark till hoppe, goalstua. Här ständer Adrian vid bollen, här ständer Eisner Martin Bergvold. Och Adrian ser ut till att vilja täcka det innan skruva vid högra beinet. Så gör han klarar han att skjuta. Det gör han. Och han skjuter att för Hoa, han sank ett röj. Men från att förde han upp om till Maspark. Och så är det ungefär av 4 vägen.
Så får han Dagfinn flöjta kvar löte för halvlek och så ska det skiftas på ena vägen och tar sista 15 minuterna till så spelas. Här var tätt på Adrian Justinsen. Tor Thomsen. Ut till Erland Magnusson som snittar en vågare men han får ut av ett honom. Hein Hansen till Adrian ut till Aramar Jonsson. Prickar han vågare till Adrian, firma backlinje. Lite han för man vill tackla vår och Adrian utom. Hatta skulle vara matpark men blev dömt hotmatpark. Hotmatpark till HP. Och vi färger dem in i Ivor Tyna. Tar vi skott vidare, 16 Ivliva. Och så presslar domaren Hållläger. Sista 15 minuterna i ettor och så får man söka om B36 då klarar Ivliva eller om HP ska ändaliga knäcka där. Det vill ju vara möte med uppgåva. Shot vi 2 mån och minne så får det jauna. Ja. Och hoppas jag nu tar här så allvarliga lagt trust av där. Tar det blev en först einläggare flyer och så gärna tvärläggare så blev trustet faktiskt så mycket att där 60 dagar bara packa sig efter här i England brostar med kvart skulle där som göra. Tar så hopp i entaliga effekt så ut mål Aron vanliga like i så Aron vanliga like den var i stadion. Så möttes B36 framåt och efter och gått hjälpt mig om där så hade akkurat nog till att vinna så är frispark och brostarmatchen och ta knalla i Deibals specialister om Roald Jakobsen och i syne det till såna 2-2. Så jag tar inte mål kommer. Ta tog 1 minut in i första halvlek av Everton så Barca var de att skora mål för HP. Skulle klara det. Örnolage och så nog två för gånga. Spännande väl ju för dem. Nu får jag så andra halvlek för att börja nu. Vattna läggarna finns ju. Tar blinda man säger där. Klarar till det sista partian om finaleplatsen. Hálvfinaludystur ver NSOI tar vunn jag hade ända i 3-0 i Ronavik. Tar vunn 3-0 av KI och tar vi den första dystron i Klaksvik ända i 2-2 så är eller mest där NSOI är i finalen. Så det var 2 nutcher finalister mot till finalen i fjör tror jag det var Wuchingur och KI som KI vann. Så en nutcher Steppa vinnare verer i år och till Eisne. Han har skärm ut i. Hesa bin Line har senast vunnit i Chahop i 2004 och Chahop 6 det var i 2006 2 år 13. Hein Hansen runda på fram till Bjarne Pettersson vi hade någon skallar han och hötte jag bara vart om han lyckor han är grocky. Han har släckat spel någon Bartal fick bollen pant och ansikte. Fair play. Det är en galdande. Det är gott. Adrian Justinsen. Och Spexen om att komma till honom. Hoppas han helt göra vad han efter. Jan Trost ut till Levi till Hein Hansen. Ut till Levi efter. Flatten för det. Och här är ett sektor på benen.
tar på Petron Eisne Arna för dem. Gippan framåt där åt honom. Men här är bara hoppjärn. Allt 4 gånger på 60 till hållen är startväck. Levi Hansen släpper till inlägg. Så priggar han honom. Så då där släpper till inlägg är det att men sparkan på 60 till bein ut av att något hotna spark. Så är 12,5 minuter efter. Ja, och här så är det sett i halvfinalen. Så står han nu så är det på 6-3 som är 8. Oj. Jag målar inte så hoppe. Jag hade det var Jan Frost Avesen som helt ner av målen in i 5 minuter. Fick hött ju men inte bänt och lysen för något ont och bollen och två forskallaren bänt och kom. En rymmer målar en rymmer målar till hoppe. Så ska Barta ha varit utom blev tillsätter. Han fick nog akkurat mot ta han fick skallaren bänt och angst i Janne. Och det är kanske inte så illa nog att säga att jag hoppjärn här och ju ena träet i Vitals om Barta har ut. Det är ju på 60 dagar som spelar vi nutche med honom. 2 har finns ju rekord. Det är Patrik Johansson för 2 gulkort. Och det var Elif Hallberg Nilsen, beinleis rekord. Hien Hansen med förre. Ut till Adrian Stinsen och driver ut i venstre. Vi är ute på till Armand Jonsson, men här kommer försäktarna med till sparkarna över till något linkast. Inga vape. Tar vi tidje stått till Hien Hansen. Det var Pinkad vi ser. Smäckar han utsynning för det, men här är Andreas Eriksen. Pante på loft. Ottmar Ferro nästor, men Stankov har faktiskt gjort så mycket bra igen att han gör frispark här. Frispark till B36. Så är 21,5 minuter efter. Ja, hur alla för om gå och stål som på 60 redan få och i så någon öjliga ströj här mot hoppet vi 2 mån färre än hoppjärnor. Där har skulle Jungle Mock och standa mot Mockvon och till svärt den. Men sicken en kampont och där visar att det är helt öjligt. Hoppjärnor pressa på för att få sitt mål som kan avgöra det. En lång boll från Hien Hansen fram till Stankan nu med Ottmar Ferro är friare. En annan fer och sparkar av andra lej. Pinkal vi inkast någon. Atrom atlar över till Martin Bergvold. Så svära hoppjärnor attor, hopp i Askarnor. Tar då Eisne visa Svin gåa stål, nok för Askar här runt där lite. Nok mer än man plattar så alltid. Och ödlföron lågkulissan är monande häckre än om plattar vara alltid. En det som jag upplever. Men nu har jag inte varit kvant istället. Jag gått in där för hoppjärn här. Till Attastonk, Tronte Jensen nu. Lägger han ut till Hien Hansen som fintar skyttla skott, men så kommer det på 16 mitteln så kan det vara kontra. Men ta ettna samman inte. Ta ger ju tvärmans vinner i Eisne så det ska rennas otroligt långt för jag vet att stanna som Atalia. Hoppjärn tagit över åter. Hej Levi Hansen, Stanko. Vad gör han? Ut från åter så åter in åter renner släppa självor. Tvärmans som måste smäcka den för det, men här tar Thomsen 2-9 och loft där. Han 2-9 och loft där. Och sekunden arbetar för på 60 vid lötne. Till hoppjärn som jaka för att få sitt 3 mål och här vi avgöra hálvfinala till syn för mån. Adrian Sinsen att till Martin Bergvold och äkta tackling här men spelar går vidare. Tronte Jensen ut till Levi Hansen. Så färdar vi för åter. Står till Stanko. Här bollen. Helt farman som åt till Rönnskedlen lägg. Blir via finta. Lägger han sig igen för och ett 6 ben ut om till Hallsmark.
spelet stökar sönder upp kvar för att Stanko ska ha bollen halvtid. Han har råd till att avgöra allt själv. Kunde kanske ha spelat chansen större via finna en åter ut till långbacken och så en inlägg. Här som män står klar inför det. Men här som har hotna back inlägg. Tor Thomson ut och boxar och tar fält i ett hoppet dig mot det. Levi ut till Adrian. Littran så en innanför innanfältet och så där ska man och så vi att stank. Oj. Och jag håller det är offside. Jag håller det offside. Jag skallar honom först från Armar Jonsson. Ja, da han fikk bollen fra Johan Trost, skallet i manualen, men traff han ikke. Beint av bottlen av Armar Jonsson, og han stod visst nok i offside-posisjon, da han fikk han. Tett på handarstånk, men ombæra skallaren så Johan Trost sett bedre. Så sett han i kassan han var rettelig fri i midtfyrre, men fikk ikke ordentlig stort bollen og motor malen. Han heier en skallare fyrre dysten veisene, og han var beint opp om. Ur en rum där jag kanske ända tättare mål någon ta. Rumla går stå det. Efter det är en 60 där ligger vi krampa. Och nu är det några minuter efter. Tog ju en väg så han att stäcka men stadion talvan korren. Men där vill Sean markera hur som nog vi ett tar i 120 mot när partner. Det är 6,5 minuter efter av vanliga Ivetus. Vanliga Ivetus. Och Martin Bergvold, langa bort ut till Armar Jonsson. Adrian Sinsa för rennande Ivelapp ut i vänster. Ferran här ut i borren. Så ränner att släppa någon mer från kort. Men spelar kvar vidare. Magnus Holm ränner lite framåt men ut av Vetteln. Inkast och hoppe. Armar Jonsson till Hejen Hansen. Till Armar Jonsson efter. Hejon. Att han får honom till Stanko, men det helt gör att Armar Jonsson uppfangar han för man backlinjen smackar han vidare och han på sektor där och ut om till Hotnat Park. Ut om till Hotnat Park. Adrian Jusinsen ska ta Hotnat Park. 4 och ja nästan bara 4 minuter efter. Och där var smäcken vidare och han lever upp i luften här på sektor första av botten och tar väl till att det HP Martin Bergvold, Levi Hansen. Pinkel. Det var flyer på 16 mål här. Flatten för bant på 16 där. Och tar packan och en hopp här inne fält efter. Hopp i varandra. Hegen Hansen utfra till Martin. Till Trontor ut till Adrian. Och bra sig Martin. Drev in för det och smakar men Atlar han tar hot men han får över. Oha. Skall det verkligen ettnas besökt vi har körat det hem. Ettla skall hoppa få sista mål. Ettla mål som det är extra. Tor Thomson. Langa bort på mine. Pinkel högst här 16 kommer han. Magnus Holm. Från efter Atlantal Just men så det hoppar Benjamin Hegen Hansen ut till Adrian sätter förra här Magnus Holm Jakobsson ränner i höllen Adrian fortsätter men så vill han tackla över inkast till hopp helt ut i hoppmanplatsen men i 4 minuter efter att spela Hegen Hansen står till Stanko vänstra lägger han ut till Levi ut till Martin Bergvold flatt över till Adrian och så är det nästa mål att du vet det. Men att det bara har varit rum. Oj, det skulle bli en löje hvis han skulle finna öll tre mål med. Det var att han som var högst här och skalla i. Han har finnit 2 mål inte vad är det bägge har mål nu. Och han har blivit
Forsilla och vi ser han i skorar så 3 mål här reisne. Ivshan Lötjö. Adrian Stinsen. Och Magnus Holm 2-9 tacklar. Armor Jonsson till Martin Bergwald. Över till Hejon Hansen till Martin. Spela men ja. Så rända efter att spela chansen större. Armor Jonsson till Martin. Efter ut till Ari. Lara. Ut till Martin efter. Under Mamine till Stanko. Över till Tront efter till Jan Trost. Till Stanko mittfyrre. Halt ut i bordet Jan Trost. Nej, Tront och flatten för det. Och så ränner skottet mot målen och han får inte bom. Och är inte lagt bra att det var första av Ardom. Han är en öliga Malnös. Att det är en på 6 där lyckas vi krampa. Halvar andra minuter efter av vanliga tog. Hoppe skal ha mål för att komma vidare. Som nu är så är det på 6 som är finalen. Det kan inte ända vid straffen. Så att det blir inte till. För på 6 ända där så vinner på 6 det där utvalla mål. För hoppe mål så vinner där så det kan inte. Det kan inte ända vid straffen, så för det outgjort om några helt få minuter. Tor Thomsen utsparske. Hejen Hansen, så får att pricka honom. Stanklo, duell vid Andreas. Andreas fer han väck, men inte ordentligt. Fer han ut till Adrian Stinsen. Vad gör han så? Släpper kanske med backlinjen. Nej, det gör han inte. Magnus Holm till mitten. Och prickar han dem till inkast. Han prickar dem till inkast. 1 minuter, och kan inte ge minnet till efter av vanliga tror jag. Akkurat vi lagt att rätt. Hejen Hansen, Stanko vi är i Romine till Trontor, att till Martin Bergwald, vi är ute i vänster så till Marsaka höger så till Levi, att rom till Trontor att lära finna Levi innanför åter, men väljer kan att till Martin. Mittfält till Hejon och gott skott, han har kanske nej, han prickar han mittstrand. Så på 6 det ganska i mål, alla på lagt skott! Och Luka i mål! Roald och Jakobsen skorar från 30 meter kanske. En outger som vill till näka. Hoppe satsar allt. Och Tighty Jesson i färd 1 kilometer ut om målen. Och Tora tomt mål och så vinner på 16 bollen 8 för egna brottsteg. Prika bollen till Roald Jakobsen. Och han skjuter bara Luka i målet från 35 meter. Och så är på 36 och i finalen, Løgmanssteypið finalen 2016. Så jag hoppas för inte 2 mål att rätt, det är så lite tøyna som rätter. Jag vet inte vad tøy lagt att rätt, men tar har vi inte tøy till det vant jag inte. Armor Jonsson mot backlinjen. Och han vill skärmar här, bollen är livren och på 16 har späckat sig igen framåt med Adrian Stinsen tar vi gör Roald Jakobsen. Och prickar han bara ut av vattnet inkast på Hoppe. Armor Jonsson mot backlinjen inlägg. Atrom Tront Jensen. Bollen är i spel. Och så Bruksland heter Jordanische. Hejen Hansen. Trontor, nej, Evelap, Levi smäckar den för det. Och här är akkurat hötta med hoppjärn av en Armor Jonsson. Lite in i fält i attor, kurr högstrier till att vara pinkel, men han får lagt under bollen om och ut av till någon till målspart till 36. 3-2 till B36. Här är det mycket mans och motor 11. Det är helt otroligt som där har visst en arbetsinsats där. Det må man säga. Där hej är snö mån det var 11 mot 11 helt ge. Greja mån. Och nu spelar där i finalerna. Second insatser, Tamma sigast. Tor Thomsen, langa boll fram. Shot värda explosion av
glädje fra läkaren och avskaren så att han kvite. Och jag halte att han brukslag här vet jag. Dystron i Lodjon och B36 after pastor av Steypið-finalen. Först version 2015. Och tar möta NSUI som vann 3-0 i Ronavik. En mannfolkinsatser som vill lägga från Nutche B6-lägaren mot 11 Hopbjärn. Hopbjärnor pressar och lägger 100 till 200 inlägg in i fältet, men det vill inte komma mer än TB 2 mål som där finns ju. Och tog ett alltså B36 som vinnare av som var halvfinalen och finalvinnare. Det var annars det var 11-11 så vet jag B6 i månen vi Chansson och spelade inte till flera farliga stor. Men så missade där först Patrick Johansen för domaren helt ganska där var film. Jag gav en sättna gola kortet och här vi rätt och lukla löte sätten i Eisne Eli Falkman Nilsson beinleis rekord. Och så begynte jag hoppa att sätta sig fullständiga och allt. Och finns ju flera chanser, men plötsligt kom 60 efter i övertøyene. Och finns ju jauna till 2-2. Och här halt mot ända honom Eisne till 3-2. Nej. Och ja. Torst lucka till B36 och ja. Hatta var faktiskt ja, jag hade inte det mer att säga från Åkon så och tacka för Åkon och höras efter NRF.